Twiggly-dee, twiggly-dam. Tittare. Presentera vem som vet. Här är de 12. Anna Nilsson, Borås. Läkare inom Systembolaget. Teresa Andersson, Johan Dödsmetall, Borås. Jobbar som Dracula. Eva Borås. Ylva Stranders, Borås. Företagsrådgivare som arbetar med en vanlig krukväxt. Mirja H. Borås. Maria Willebrand, Borås. Intresserad lärare. Älskar Systembolaget. Lasse. Sonja Ekman, Borås. Pensionerad 2011. Ossi Blomster. Henrik Jansson, Borås. Björn Westling, Borås. De har alla sudoku enligt Björn. Therese. Blausa på. Johan. Ormar. Sonja. 10. Henrik. Jaha. 2 till ska bort. Henrik. Henrik. Ta nummer 4. Den 4 april. Mirja. Ännu ett djupt andetag. Lasse vann för andra gången. 230 poäng.